Hej Europa och välkomna tillbaka ska ni vara till spelet Minit. Det är jag som är Pattan. Och det här spelet går ju helt enkelt ut på att man bara har 60 sekunder, alltså en liten rackarns minut på sig. Sen är man död. Ganska sjukt egentligen. Men en minut på sig att försöka lösa saker. Jag ska vara helt ärlig. Vi ska göra så här. Jag ska ta och respawna. Jag måste... gör så här. Jag vet att det finns en liten rackare, en liten kille, i en båt. Eller bredvid, eller han vill ha material till en båt. Eller han vill att jag ska hjälpa honom att bygga klart med båten. Jag fattar inte var, eller förstod inte var någonstans vill han att jag ska fixa material till hans båt. Jag tycker att jag har varit och liksom fixat trä typ överallt. Men det finns då ett ställe som är sjukt nära det här huset, och det är tydligen här uppe. Och, jag ska se, är det den här? Vad heter den? Är det den här då? Ja, det var rätt. Det var rätt. Jag har äntligen hittat båtträ. Och det här båtträet gör då att jag faktiskt kan... 40 sekunder hinner jag på det. Jo, jag borde hinna. Med det här båtträet så borde den här lilla filuren här nere vara ganska nöjd och glad, så att jag får fortsätta den här berättelsen. Jag behöver båtträ. Men... här, jag har ett trä åt dig. Vart tusan items? Ska jag måste plocka fram den? Båtträ. Continue. Nej! Nej, vad gjorde jag där? Nej, jag tar riktigt på fel knapp. Man får inte, jag har två knappar. Alltså två knappar. Jag har en knapp för att slå och en knapp för att döda mig själv. Jag lyckades givetvis döda mig själv. Fjär. Ja, nu tror jag att det ser ut som att jag hade lämnat båtträet där nere. Vi ska se här. Båtträ, vad kallar man det? Ja, men titta här! Det kanske var så att jag skulle det. Hoppa in! Ja, det gör jag. Kan jag styra? Nej, det kan jag inte göra. Jag kan inte styra. Okej, det är lugnt. Vad är det här för resa? Jag vet inte. Nej, kolla! Kolla, kolla, kolla. Den där vill jag ha. Jag vill ha den. Jag vill ha den. Jag vill. Okej, jag måste göra om det där. Jag ska ha den där. Jag ska ha den där tentacken. Tentacken ska jag ha. Jag vet, det var ju typ en antingen en bläckfisk eller ett monster som ville att jag skulle samla hans tentakler. Jag har fixat en tentakel, tror jag. Jag tror det. Jag har sett två, men fixat en. Det här kommer bli nice. Nu du. Boop. Yes. All right, en till tentakel. Nice. Alltså nu får du ta och skynda dig. Jag har typ 25 sekunder kvar. Vad är det för resa? Åh, en ö. Okej, 17 sekunder. Jag tar bort det. Kan jag gå in här? Kan jag spara här? Ja, så sjukt nice. En sparpunkt. Tack för det. Om jag förstör dem här då. Vad är det här? Det ser ut som en lucka. Okej. Okay. Alltså ibland vet jag inte vad jag ska göra. Kan jag gå ner? Nej. Okej, okay, fel knapp. Jag vet. Två knappar. En knapp för att attackera, en knapp för att dö. Vad är det som låter här? Nirniga. Nirniga. Oh my god, så konstigt. Men titta, jag har mina saker här. Okej. Okay. Mer så. Och så sådär. Men du, vad är det här? Det här ser ut som björk. Finns det någonting här? Det finns en nyckel här. Basement key. En nyckel ner till källaren. Undrar om det är grannen Dannes källare. Det vet jag inte. Det måste vi kolla. Ah, titta, den är redan öppen. Vänta, jag har 25 sekunder på mig. Vad är det här? Vad är du för någonting? Okej, jag kan putta. Jag kan putta på den. Men jag gör så här. Jag puttar ner det hit. Jag puttar det så här. Jag vill bara veta, vad finns här? Vad är det här för någonting? Okej, jag struntar i det. Jag vill veta vad som finns i källaren. Jag måste få veta vad som finns i källaren. Jag kan inte... Okej, okay. Vad är det här? Nej, men vad? Det är en ubåt! Nej, du skojar med mig. What? Okej, vad är det här? En labyrint.
Åh nej, du måste skämta med mig. Okej, då kommer tillbaka. Den. Vilken gick jag? Jag kommer inte ihåg. Åh, wow. Det här kommer att vara jättekonstigt. Nej! Okej. Jag kan inte ta mig ner där. Var ska jag ta mig då? Upp. Upp. Höger. Ner. Nähä. Okej, jag går. Nej, vänta. Nej, nej! Oh my god. Jag hatar såna här... Jag hatar såna grejer, men det är ganska, ganska jobbigt. Om jag går ner då? Om jag går ner, då kommer jag hit. Men jag kan inte göra någonting här. Hmm. Mycket konstigt. Okej, om jag gör så här då. Om jag puttar den hit. Okej. Vad är det här för någonting? Vad är det här? Terminal error. Här är en dödskall. Han är borta. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Ska alla vara uppe? Fast det är det. Terminal okej! Okay. Hur lyckas jag med det där? Jag vet inte! Oh my god! Jag har ingen aning om hur lyckas med det. Okej, okay. Terminalen är inte error. Terminalen är okej. Vad är det för terminal? Är det någon terminal här nere? Okej, okay. Jag insåg där. Kan det vara... Vänta. Kan det vara så? Jag tyckte att det var några liknande saker här nere. Om jag gör så här, jag puttar ner den här. Och så puttar den hit. Och sen så tog gå... Kanske jag kan lösa det pusslet också. Här också. Jag säger också terminalerror. Ja! Nej. Nej. Den? Okej. Okay. Den funkar inte. Nej. Den funkar inte. Okej. Okay. Den? Den? Nej, det måste vara den här då. Det måste vara den. Ja! Kom igen, kom igen, kom igen! Jajamensan, så snyggt. Jag vet inte vad jag får. Okej, okay, jag har två. Jag borde fixa båda terminalerna nu. Finns någonting här? Får någonting för det här? Vad är det här för någonting? Ingenting. Okej, okay, jag borde nu ha fixat två terminaler. Tror jag. Jag vet inte. Jag går ner här. Okej, okay, west, okej. Okay. Söder, okej. Okay. East, error. Österut, alltså öster är till höger. Okej. Okay. Och vad är det här? Den ser ingenting. De ser ingenting. 66% kapacitet. All right. Det måste ju då betyda... Det måste betyda att jag ska åka i ubåten. Men jag har inte tid att åka i ubåten nu. Jag får dadda. Och försöka... Åh, oh, herregud. Hur ska jag klara det här? Okej. Okay. Jag är här. Vi kan gå åt höger. Höger ner. Nej, tillbaka. Okej. Okay. Höger. Upp. Då hamnar jag här. Höger. Höger igen. Och höger. Okej, okay, där fastnade en loop. Om jag går ner. Nej, vänster då. Vänster. Upp. Ska jag ner? Jag tar mig inte hit! Vad tusan, vad är det här? Jag tar mig inte hit! Okay, det måste vara någonting annat. Ner då. Vänster. Vad är det här? Nej! Jag tog mig dit! Hur lyckades jag ta mig dit? Hur tusan gjorde jag? Jag tog mig rätt! Hur gjorde jag det? Alltså allvarligt, okej. Höger. Vi svarar höger. Ner. Var det vänster? Och så ner. Och så höger. Nej, det var det inte alls. Vänster. Ja! Ja! Oh my god, så sjukt nice. Terminal error. Terminal okej. Okay. Åh, herregud. Alltså, jag har bara tur. Det finns inte en enda gnutta av skicklighet i det här.
Inte en gnutta av skicklighet. Kan jag gå ner nu? Nej, fortfarande inte gå ner. Nu går hit då. Och ner. Så. Nej. Så. Alltså, jag kan ju för sig vara död. Jag behöver inte gå tillbaka. All right. Då borde jag ha... Vad borde jag ha gjort då? Då borde jag fixa någonting här. Det här har hänt förut, men det har aldrig varit så här illa. Okej. Okay. Vad menar du? 100% kapacitet. Jaha. Vad är det jag ska göra då? Vad är det? Är det någonting här? Är det ett skämt? Nej, men den är full. Det är full kapacitet. Kapaciteten är 100%. Jag har ju 100% kapacitet. Så jag måste... Okej, okay, jag får insta dö. Jag får gå hit. Hör du, krabba? Jag tycker inte om att hålla på och krabba runt där. Gå åt sidan och sånt där. Nej, det håller inte med om. Jag har i och för sig en vattenkanna här. Jag kanske ska använda vattenkannan till någonting. Jag kanske ska använda vattenkannan till någonting. Har jag förstört det här trädet? Det tror jag inte. Det kanske jag har. Okej, okay, jag har förstört trädet. Jag fick ingenting för det. Jag fick ingenting för det! Kom igen! Vattenkanna då? Jag byter till vattenkanna. Hej på det. Ska jag hit? Nej, det kan inte. Vad är det här? What? Vad är det här? En bild på en hund. Areas 101, okej. Okay. 37% collected items, coins. Alltså saker, pengar och vänta nu. Jag måste ha jag har svärdet. Vad är det här? En hemlig gång eller portal? Vad är det frågan om? Vad stod det här? 37% avklarat. Jag har 10 av 16 grejer. Jag har 3 av 19 pengar och 2 av 6 hjärtan. Okej. Okay. 111. Jag har kört det här 111 gånger. Oh my god, du måste skämta med mig. Varför kan jag inte gå hit för? Jag vill ju bara... Jag vill komma igen. Vad ska jag putta på? Tar jag mig härifrån? Vad ska jag göra här? Jag ser att jag kan ju gå upp där. Ah! Aha, okej, jag kunde gå upp här. Men vänta, vad är det här? Nej, men jag är hemma! Jag är hemma! Skämtar du med mig? Är det här ett skämt? Vänta, kan jag gå hit? Nej, vad häftigt! Jag är hemma! Okej, 112. Jesus Christ, vi har spenderat tid för spelet. Oh my god! Jag har dött många gånger. Okej, vad är det jag ska göra nu? Jag ska snabbt gå och kolla om båtkillen är kvar. Alltså, var det här det enda jag skulle göra? Jag vet inte, vad har jag fått? Jag bara fixar en terminal. Han är kvar, jag vill inte åka med han. Och den där sköldpaddan har pratat med. Han pratar om att han ska gå väster, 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 väster väldigt länge. Vem tittar du på? Jag tittar på dig. What? Han gav mig smäll. Han gav mig smäll, den jäken. Den rackan. Okej, okay. Alltså, man ska ju inte slå främlingar. Du vet ju vem som helst. Det säger sig självt. Är det någonting här jag behöver göra? Jag vet att det var ju sjukt bra musik här. Okej, jag har inte tid att lyssna på det. Vill inte du bli nedputtad i vattnet? Nej, det kanske du inte vill. Du ville inte det. Men jag har fått basement key, alltså källarnyckeln. Jag vet inte, ska jag använda den för någonting? Vad ska jag göra här? Okej, hur tar jag mig till den? Hur tar jag mig till den? Okej, jag måste insta det. Jag är lite lur på att det är någonting jag ska göra. Har jag fått post? Nej, ingen post. Jag är lite lur på att jag måste göra någonting och gå till vänster. Om jag puttar den här lilla lådan. Båda lådorna måste vara. Jag vet att jag har förmodligen gjort det här en gång tidigare, men jag gör det igen. Jag är så himla nyfiken. Ah, skämtar du? Jag puttar det för långt. Så.
Men du måste skoja med mig. Ska det vara så himla exakt allvarligt? Tar jag mig förbi den? Nej, det gör jag inte alls. Ah, 27 sekunder. Men det är lugnt, jag borde hinna. Jag slår dig också. Varför kan jag inte slå den här för? Du kunde... What? Vad är det här? Vad är det här? En fladdermus. Det ser vem som helst. Skämtar med mig? Hur har du kunnat missa det här? Oh my god. Så sjukt märkligt. Så sjukt märkligt. Okej, vad ska jag göra där? Här hittas det grejer på löpande band. Jag vet inte vem är jag. Jag tänkte, varför går inte den där sönder? Vad är problemet? Men nu förstår jag varför det inte gick sönder. Okej. Jag tar. Det kanske är en challenge eller en grej att jag ska ta alla fladdermöss. Ja. Det var det, men så sjukt nice. Vilket lotto. Okej, jag kan inte gå. Det finns någonting där nere. Nej, men kolla. En peng. Okej, okay, jag var lite besviken att det bara var en peng. Jag hade hoppats på någonting mycket roligare. Men en peng är helt okej för mig. Ah, kom igen. Vad är det där nere? Det är något. Det är typ i kista där nere. Kan jag åka i vattnet? Jag vill åka i vattnet. Okay. Jag instadör. Det är lika bra. Wow. Det hade jag inte förväntat mig. Herregud. Jaha, vad är det jag ska göra nu då? Vad var det här? Här har varit. Var snälla, var aktsam. Okej, jag ska vara aktsam. Just det här. De här kommer jag ihåg. De ska... Ajabaja. Skjut inte på mig. Just det. Ja, det här var vägen till hotellet. Det var inte alls det. Det här var vägen till något helt annat. Vad var det som var här inne? Vad var det här för något ställe? Ja, det var här jag fick kameran ifrån. Ah, tusan, jag slösar massa tid på det här. Det fanns väl ingenting här. Jag vill inte ta massa bilder. Lika bra och dö. Okej, jag vill ju ta mig till... Det går väl enklast att ta den här vägen, va? Jag vill tillbaka till hotellet. Jag vet hotellet, jag vet inte varför. Men det känns som att det är någonting här. Alltså, nu när jag har ändå varit på den här alltså vänstra sidan av kartan. Så, alltså, kan jag nå den där? Var jag bara lite för kort? Hej! Nej, jag når den ändå inte, tusan. Oj, här var de här filurerna. Aja! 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 Oh, Jesus. Aja, baja. Aja! Ah! Nej, du skämtar med. Vi slog ut varandra båda två. Okej, det var illa pilla. Jag vill till hotellet. Jag vet inte varför. Men jag vill till hotellet. Jag tror att hotellet är liksom en knutpunkt. Nu kom jag på, nu hade jag inte kollat. Men jag vet att jag har ju faktiskt varit här till vänster. Kom igen. Jag har varit här till vänster. Så att jag har gått den vägen en gång. Nu kan det vara så att jag faktiskt går förbi någonting som jag borde lösa. Men det får helt enkelt vara så. Jag bara springer förbi er. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag har bara ett mål. Alltså, den här riddaren. Han har ju någonting nedanför sig som glimmar. Och jag borde kunna flytta. Vänta. Nej, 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 in i huset. Ja. Nej, men kolla här, vad är det här? Nej, vad spännande. Jag kan ju... Det är en portal här. Okej, så jag kan ta mig hit. Och ta mig hit. Men wow! Vad coolt. Jag tar mig typ överallt med portalen. Sjukt bra att det är lite smidigare. Okej, okay, vi ska se här. Haha, det här stället är fantastiskt. Ja, det hade varit fantastiskt. Jag får inte betala så mycket, men det är väldigt fint att vara här. Okej, okay, ja, jättekul för dig.
De glimmar där ni, de glimmar. Jag behöver ha dem. Jag behöver, kan jag putta någonting till för att få dem? Jag puttar. Nej, den gick så. Kanske jag ska putta den. Vi provar. Jag har ju i och för sig inte kunnat. Jag har i och för sig inte kunnat hoppa på något. Nej, vi kan inte. Kom igen. Vad var det här då? Just det, de här. Ah! Var det du? Smäck! Aj, aj, aj. Okej, okay, där. Aj, aj. Åh, oh, nej. Aj, aj. Ah, kom. Åh, oh, kom igen. Va? Jag träffade fel grupp människor. Jag har till och med tagit tatueringar. Jag kommer gå till hotellet. Va? Jag har ju... Okej, jag har ju dödat de här förut. Nej, är det ett skämt? Har jag råkat döda han före allting annat? Okej, okay, då måste gå tillbaka till hotellet. Det här var ju skitmärkligt. Nej, men han är ju där. Nej, men! Det här var ju ditt... Jag lämnade inte mitt rum, okej. Okay. Alltså, jag förstår ingenting. Okej, okay, jag går ut. Vänta nu. Här, vi har en i det här rummet. Vi har ingen i det rummet. Det här rummet var låst. Nu är han där. Och han är där. Han fick hörnsviten. Som en toalett. Han har inte så hemskt krav. Jag måste... Det känns som att jag måste hitta en till rackare här. Jag måste hitta en till sista rummet. Jag måste ha en till. Jag måste ha en till. En minut, sekund, jag vet inte. En till person till det sista rummet. Men vart? Var någonstans är det då? Jag vet inte. Är du... Har du klagomål, då får du gå ner till väntrummet. Ja. Åh, det är fortfarande lika lång kö. Ett skämt. Det är ett skämt. Vänta, var det inte något som glimmade här, eller? Nej, det var det inte. Men bakom min bokhylla då? Jag kunde gå på dem. Du då? Nej. Okay. Smaka svärd! Nej, det kunde det inte. Det var staket. Här du då? Jag är ledsen, det är bara pressen som får gå förbi här. Ja, vi orkar inte. Men... Vänta, det fanns en blomma här. Nej. Vad gör jag då? Vad gör jag då? Just. Aj, bara. Okej. Okay. Nej. Aj. Okej. Okay. Aj. Okej, okay, dog. Jag vet inte vad jag ska göra. Åh, oh, nej. Vad jag ska hitta på? Okej. Okay. Men vänta, jag har inte varit här uppe. Det känns som att jag borde hitta en till person. Eller om det är den här riddaren. Eller är det en riddare? Det ser ut som simfötter. Okej, det är två. Riddare eller en dykare. Någonting utav det kan. Om jag smyger förbi här. Aj, aj, aj. Jag vill gå hit. Här var det. Den här eller för du skulle ha ett kort. Jag har tappat mitt kreditkort. Hjälp mig hitta det. Vart är ditt kreditkort då? Är det kanske här. Jag kanske ska hitta det bak bredvid de här. Kan jag kasta? Där. Nej. Finns det något mer att göra här? Kom igen. Vad ska jag göra? Här uppe. Okej, jag kan gå dit upp och kolla. Jag ser att jag har inte mycket tid kvar på mig. Men jag går upp. Vad fick jag den här vägen? För jag skulle gå till höger. All right, det spelar ingen roll. Snabba puckar, det är dags. Jag hade tagit alla dem. Okej, okay. Var är ditt kreditkort? Var? Okej, okay, jag kan putta på det. Sitter du på ditt kredit? Nej, okej. Okay. Men det var någonting här uppe. Den här ser... Nej, det skojar jag med. Det skojar jag med mig. Jag fick ett hjärta. Nu har jag fem hjärtan.
Om jag tar ner dem här. Har han slarvat bort kreditkortet här? Jag vet ju att han måste ju ha kreditkortet någonstans. Säkert någonstans i närheten. Är det här? Fast ingenting här ser ut som ett kreditkort. Var är kreditkortet? Ah, kyrkogården. Det är på kyrkogården. Fast det borde ha varit här. Det borde ha varit här. Okej, okay. Sista. Jag måste kolla kyrkogården en gång till. Okej. Okay. Men jag springer upp här. Hej, hej, hej. Hej. Kyrkogård. Det är ett ben. Ska jag ha benet till? Ska jag ha benet här? Det här var också en verkligen en märklig byggnad. Alla svärd är riktiga. De bör ändra sig aldrig. Dina tillhörigheter, det är de som definierar dig. Hos oss kommer du hitta dig själv. Verkligheten är relativ. Bla bla bla. Okej, varför pratar man så strunt för? Jag orkar inte. Ska jag bara gå här hela tiden? Vad händer om jag slår med klubban? Okej, jag tar mig. Ah! Kom igen! Kom igen! Klonk. Vad ska jag göra nu? Jag vet inte. Jag har kört fast. Det är saker som säkert. Eller, jag kanske inte. Jag vet inte. Jag vet i alla fall att... eller vet och vet. Jag kan tänka mig att... han som ska ha kreditkortet. Vad var det här? Det var ingenting. Jag ska ju ha en snubbe med kreditkort. Eller hitta snubbens kreditkort. Det är det som jag ska göra. Men var hittar jag det? Hittar det här kanske? Men här har jag varit. Här är fixat. Jag fick ju en till hotellgäst där. Och här finns det. Det finns ingenting här! All right. Jag får helt enkelt ta och klura lite grann till nästa avsnitt. Jag vet inte exakt vad jag ska göra. Kreditkortsmannen. Var någonstans har han sitt kreditkort? Jag vet inte. Hör du? Ja. Jag kan putta på honom i alla fall. Ska det vara här någonstans? Det kanske finns... Ska det finnas här på kartan? Okej, okay. Jag tror att i nästa avsnitt då får jag nästan börja med att putta runt den lilla rackaren i sin lilla låda. Så får vi se vad som händer. Men som sagt, slutet för den lilla episoden. Tack så mycket för att du tittat. Glöm nu inte bort att lämna en tumme upp. Skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan gör det, så lägg en prenumeration på kanalen. Så ses vi i ett helt nytt avsnitt. Till nästa gång, jag som Pattan. Vi ses i en helt ny video. Hej då!